Hallå, hallå! German Scientist här med äventyret avsnitt 57. Och i det här avsnittet så ska jag bege mig ut på äventyr efter jag skapat ny scale armor. Ny armor, nytt äventyr. Och i slutet av förra avsnittet så hittade jag och skapade en katt. Eller nej, inte i slutet men i förra avsnittet. Och den katten heter Gustav. Och den katten heter Simba. Yes, ja. Så kan det gå. Gustav fick 6 röster, tror jag. Nej, jo. 6 röster ungefär, om jag räknar rätt. Simba hade 4 röster. Men eftersom att Simba var det enda andra som hade mest röster. Jag tror det var någon annan som hade fått 2 röster. Det var många andra förslag som bara hade en enstaka röst. Men... många ville ha Simba och på vägen hem från grottan jag var i sista avsnittet så hittade jag en till Ocelot och tänkte, nu jäklar. Och så fick jag en till, likadan. De är bröder och de heter Gustav och Simba, det är fint. Gustav, du har suttit här längst så du får en fisk till. Nu ska jag göra ny sån här scale armor. Och det man då gjorde var såna här hexagon diamond. Okej, bra. Kan man göra så här kanske? Så kan jag ju se hur den görs. Okej, fast jag behöver ju inte göra en ny sån i och för sig. Så vi provar väl helt enkelt med typ... vänta, vi kan ju börja med att göra hexikala diamanter. 1, 2. 2 då. Eftersom jag redan har en del av armorn som jag inte vill använda. Jag tror det är en. Så om vi gör... Undrar om ni var... Hur var det för leggings? Var det så? Nej. Var det tvärtom? Att man gör så där. Och sen så där. Nej. Då måste jag kolla upp det. Bum, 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 bum. Hexikal. Hexi, så. Med hexikala diamanter gör man... och jag tänker samma armor som sist, för den hade bäst egenskaper. Vilket jag kollade upp då. Den behöver jag inte. Okej. Okay. 3 obsidian, 4 guld. För chestplaten. Så var det. Okej. Okay. Okej. Med den där. Hur fan var det nu? Så. Ja, vi gör det här nu medan jag kommer ihåg. Så. Boom. Boom. Finemang. Sen så var det... För chestplaten var det så... Där, va? Och 4 guld. Boom, yes. Och leggingsen var, eller bootsen var så där. Så, då har jag ett helt nytt set scale armor som jag tänker bara enchanta in här. Vi är med ut på ett nytt äventyr. Och jag ska se först om jag kan ta och reparera den här. Vilket jag kan med 6 levlar. Ja, det var ju bra. Kan jag lägga till... Ja, det kan jag. Okej, men om vi börjar med reparera den. Så. Sen min protection 4, det är max. Vill jag ha något mer på den här? Thorns hade ju varit kul. Unbreaking skulle ju inte skada. Då behöver jag inte göra en till. Unbreaking 1. 6 levlar bara. 12. Jag vill ju enchanta allt annat också, så... eller allt annat behöver jag inte enchanta. Bootsen behöver jag inte enchanta, för den var ju lätt att göra, liksom. Alla behöver en sån här diamant. Reading, den var ny. De här kommer jag inte ihåg vad alla gör. Cold touch, fiery aura, exude. alla åter så bra. Men thorns, en. Nej. Den här har så många andra specialeffekter så det är löjligt. Vi kör på protection. Boom. 14, enchant. Finemang. Och sen så leggingsarna. 14. 38 levlar kvar. Enchant. Och sen samma grej på bootsen. Med feather falling. 2. Eller?
Jag har ju faktiskt råd med Fatal Fury 4. Ja. Oj, ja. Protection 4, blablabla. Fantastiskt! Då har jag... Ska jag bara lägga bort den här armoren. Boom! Nu var allting tillbaka här. Så underbart. Trevligt. Och kul. Då är det bara det att de där alltid kommer synas och är så stora nu för jag har ändrat mig. De här ikonerna alltså. Så ni får lämna en kommentar. Vill ni att det ska vara så här stort? Så får jag vänja mig som sagt. Om ni också tycker det blir irriterande att det är för stort, då får ni säga. Men annars kan jag leva med det. Nu lägger jag bort min armor där och mina hexikala diamanter. Så kan jag lägga bort... Har jag någon? Där kan vi lägga obsidian. Sen är jag väl i princip för det mesta klar och redo att åka. Om jag bara får lägga bort mitt guld så. Just det var en sak till också. Som är lite synd att jag gjorde. För jag glömde. Jag skulle vilja reparera diamantsvärdet. Och enchanta den här nya ligabågen. Ligabågen. Men nu har jag ju slösat bort alla. Ska vi se. Jag tror jag har en känt flaskor här. Där har jag 4. Det var väl allt. Aj, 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 aj. 4 ger ju inte mycket alltså. 3. Bu. Ja, det räcker ju knappast till någonting vettigt. Jag måste kolla bara innan jag åker. För på bågen hade det varit jäkligt bra med power. För den första bågen jag hade där var ju extremt... Oh, power 1 kan jag få. Nej, det är ju nästan omöjligt. Repareras. 33. Ja. Nej, jag får klara mig så här. Jag har... Looting. 300 slag på den. Och... sen hade jag väl något mer svärd här. Blup. Nej, här då. Blup. Smite är ju inte det bästa. Den där är ju konstig. Okej. Okay. Det blir lite mer förberedelse än jag förväntade mig. Men... Jaha. Jag trodde jag hade ett bättre svärd här. Men det hade jag tydligen inte heller. Ja. Vilket skräp. Den här brandstaven... Var ju bra, den jag bekämpade han kungen med. Så den tar jag mig med. De andra var inte så effektiva i strid, tror jag. Mer en kul grej. Men ja, då kör vi så. Pang på rebet hemma. Och såna där kan jag ha med. Så, utåt på äventyr. Och jag tänker ta mig till hålet först och främst. De flesta vill att jag skulle i västerut. Så jag kommer gå dit sen. Men det känns som att hålet är, det känns som det kan vara bra att få avklarat och utrett vad som är där egentligen i det här. Oj, kan det ladda? Är det här? Kom igen. Ladda! Och vad den laddar fantastiskt snabbt. Kom igen. Zoom ut mer. Så. Nej, det ska vara ännu mer utåt. Det här, så nu. Det här hålet. Det måste vi ta reda på. Så vi beger oss snett hitåt för att hitta det. Och där måste det tyvärr bli en cliffhanger. För att spelet kraschade när jag kom dit bort. När jag kom lite närmare. Om igen. Jag har försökt att starta om det. Jag har uppgraderat och nedgraderat Java. Och jag har inte tid mer. Om jag ska få ut den här videon. Så det får bli en cliffhanger. Så får vi se om jag lyckas få spelet att starta igen. Typ på torsdag. Så det kommer en video då också. Om inte så. Så kommer det väl andra videos. Men nu verkar det ändå gå. Det var liksom inte när jag gjorde något speciellt. Det var bara när jag gick runt. Så jag undrar om det har något att göra med att. Kartan börjar bli så stor eller någonting. För nu när jag är tillbaka här så går det ju bra igen. Jag kan springa runt och så här. Kanske får prova att gå till västerut direkt istället. Se om det hjälper. Men hur som helst. Håll utkik på kanalen. Möjligtvis nästa avsnitt på torsdag.
om jag får det att funka. Tack för era tack om ni förstår och sådär. Irriterande och jag är ledsen, men yes, så blir det. Tack och hej. Ciao.